Välkommen till Stures modellvärld. Följ med här ska du få se. Första gången jag ställde ut mina husmodeller här i Hedemora, det var i Handelsbankens fönster här borta, julen 2008. Handelsbankshuset här borta som vi ser, det var ju, ligger vid Åsgatan. Åsgatan var ju tidigare genomfartsled för Stockholmstrafiken upp till Dalarna. Så det var en väldig fart här vid midsommar och så. På 50-talet så breddade man gatan. Det var en massa träbebyggelse tidigare som man rev för att få gatan bredare. Men allting blev inte skövlat. Utan det kvarter som vi ser bakom här där Handelsbanken ligger, kvarteret Järpen, det vart kvar ungefär som det såg ut för, ja, i början på 1900-talet, vid förra sekelskiftet kan man säga. Kvarteret är lite kul för att det är romformat. Det är inga räta hörn på det, utan det är vinklat. Och det är väl helt enkelt efter gatorna som går upp mot Åsgatan och formar huset efter. Huset är byggt sent 1800-tal. Och den första som hade någon verksamhet, han hette Carl Axel Lindgren. Han hade en diverse handel i huset. Handelsbanken flyttade in i huset 1922. Man har alltså funnits i det där huset i precis 90 år i år. Ett tag så fanns det en annan butik också i huset, men sen var det ju enbart Handelsbanken i det huset. En gång i tiden fanns det ett uthus som låg ner från Handelsbanken ner mot Hökartorget. Det revs så sent som 1967. Handelsbankshuset är alltså förhållandevis orört sedan det byggdes vid förra sekelskiftet. Fast det har ju skett en annan omändring inomhus. Bland annat så fanns det då en disk som var ritad av Jerk Verkmäster. Och den stod ett tag i Borlänge, sen blev den flyttad tillbaka hit till... Den var byggd vid Artek i Hedemora förresten. Och sen blev den flyttad hit till Handelsbanken i Hedemora. Nu har man ju byggt om invändigt. Och vart den disken har tagit vägen, det vet inte jag. Vi sa att det var i stort sett orört utvändigt det huset. Men en sak som har ändrats, det var ju att på hörnan fanns det tidigare en dörr. Den är igensatt nu. Ja... Det var vad jag har att säga om Handelsbanken Hedemora. Mm.